Varmt välkomna till Se människan-scenen. Vårt nästa samtal har titeln Blir du ledsen om jag dör? Och hit till scenen så hälsar vi Nicolas Lynaba, verksamhetsledare och författare, och Anders Kompass, vikarierande direktör för Institutet för mänskliga rättigheter. Varmt välkomna. Men innan jag lämnar ordet vidare så vill jag bara säga att efter det här samtalet så blir det möjlighet för er att fortsätta i Sensus monter på andra sidan i Samtal fortsätter. Så välkomna nu. Tack. Tack. Extra roligt och viktigt att få ha det här samtalet med dig, Nicolas. Jag tror inte att det är understatement att Nicolas har skrivit en av de absolut viktigaste böcker som vi har att läsa och reflektera över denna höst. Nicolas, din självbiografiska debutbok släppte samma dag som skotten på Emporia i Malmö. Kombinationen unga och döda är ju inte ny för dig. Kan du kort berätta om ditt liv med, och arbete med ungdomar i de områden som kallas för utsatta områden i Malmö? Det är den största frågan jag fått i mitt liv. Men jag brukar tänka att jag delar in mitt liv just i två kapitel. Det är egentligen min egen resa in i vuxen ålder. Och sen som egentligen övergick i ett arbete där jag själv jobbar med unga som jag i väldigt hög utsträckning kände igen mig. Och den andra delen, det andra kapitlet befinner jag mig i nu. Men, men det har varit, eftersom jag har jobbat i 20 år med de här unga. Och jag har ju sett hur samhället har förråats, stått på den sidan där vi ser vad konsekvenserna av ett itusslitet, ojämlikt samhälle leder till i unga människor och i deras kroppar. Vad händer när framförallt unga människor bryts ner av yttre påfrestningar och det, av det som uppstår i det inre och i närområdet. Så det är liksom, så, och det där är ju väldigt brett. Så det jag försöker skriva om i boken, det är mörkret. Men också hur allting i slutändan handlar om ungefär det den scen vi sitter på idag. Alltså se människan, relationerna, det mellanmänskliga. Så att det är resan i boken och det är det jag har upplevt själv, kan man säga. Och när du beskriver ditt möte då med den här unga pojken Elijah, som av sina vänner kallades kanske för en av Sveriges mest föraktade svartskallar. Och du beskriver där hur du försöker hålla honom på avstånd. Och också om dina egna tvivel på om du skulle kunna hjälpa honom. Eller, men också om din egen ilska och rädsla och frustration. Men också den här, kanske den här rädslan för vad som skulle kunna hända om det här bubblar upp just till det. Ytan. Just det. Kände du att det var så viktigt för dig att vara så där brutalt uppriktig som du är i boken? Du menar snudd på självförnedrande. Alltså för mig är litteratur, skrivande, läsande på något sätt heligt. Alltså det jag har mått så bra av, det är att kliva in i det fysiska rummet som var min tvårummare på Möllan. Världen är utestängd, här kan jag läsa till hur sent jag vill, jag kan skriva, jag kan vara i den världen. Och förmånen, eller man ska säga, det är ju att här kan jag vara också helt uppriktig. Det är ju det som litteraturen tillåter i en väldigt en förljugen värld. Så att jag skrev boken. Redan från början så var det dagboksanteckningar, nästan kapitel. Och sen så kunde jag gå tillbaka och säga, nej din jävel, du måste borra dig djupare ner i det onda. Så det var som att riva av sårskorporna på sårskorpor som ett sätt att hela, om man ska vara sån. Jag hade ju ingen tanke på att det skulle bli en bok, men det var ett utforskande, ett sätt att tänka som var helt fantastiskt, så att det var stimulerande. Sen var det ju något annat när jag började prata med natur och kultur och vi sa, okej, nu ska den ut och bli allmän guds. Det är en annan resa. Men så skrivandet för mig är ett fantastiskt sätt att bara förstå saker. Och sen så var det också viktigt för att
Jag gjorde en intervju där rubriken löd ungefär: nu kommer en ny bok om gängkriminalitet. Och det är ungefär det sista av allt jag ville skriva om. Utan jag ville skriva om det såriga och utifrån det sårbara och det svaga. Och jag hade nästan ett slags mantra som var: jag är en extremt rädd, skör, liten människa. Mm. Och det är det jag vill få fram. Mm. För annars så blir det något annat. Annars så blir det ungefär som rubrikerna vi möts av varje dag. Jag ville bort från det. Mm. Det är många scener i din bok som är oerhört gripande. Och jag fick ju tårar flera gånger när jag läste den. Och det är speciellt ett avsnitt som jag också fick i mina egna associationer kring. När jag själv arbetat utomlands och för mänskliga rättigheter. Och det är när du beskriver att Elia och hans vänner, att de är ju inte alls omedvetna om hur omvärlden ser på dem. Mm. Och den där eftermiddagen de sitter där på Rosengård centrum och sätter betyg på de förbipasserande människorna. Mm. Till exempel hon där är en lätt nia, han kolbiten där, han är -1. Och då säger en vän till Elia: men du ser ut som både afrikan och arab, och du är muslim. Du är den mest hatade bror. Du är -50. Och tydligare kanske inte kan sägas från dem som inte får höra till, utan som råkar befinna sig utanför vårt Sverige, även om man är född och lever mitt i vårt land. Och jag fick såna associationer om när jag träffade också gängmedlemmar i Colombia, i staden Medellin eller i Centralamerika där jag jobbade många år. Och det var samma medvetenhet, sån här brutal medvetenhet om att jag tillhör inte det andra, de där. Mm. Om jag tar steget och försöker bli en del av majoritetssamhället så får jag inte plats. Mm. Utan jag måste vara här. Och den här medvetenheten om att deras liv kommer bli väldigt kort. Mm. Från de här yrkesmördarna, sicarios i Colombia, som visste att sex månader, om ett år, så lever jag inte längre. Nej. Hur har det kunnat bli så också i vårt eget land? Att vi har unga människor som växer upp och vet att de inte är välkomna. Mm. Ja, det är det jag försöker. Jag är liksom inte ideologiskt skolad. Jag är, höll jag på att säga, på alla tänkbara sätt en i grunden obildad människa. Jag har ingen formell utbildning, utan jag hittade, om man så vill, en intellektuell hemvist i böcker. Mm. Och där försökte jag liksom nysta i det här. Och där finns ju också risken då, när du ställer den frågan till mig, Anders, att jag börjar snacka om, rapa upp så här Agenda 2030. Så. Vi vet vad problemet är. Men vad jag tyckte var intressant i skrivandet, det var att förstå vad som händer med en enskild person som lever i ett område där man är omgiven av fattigdom. Skolan är fullständigt ofungerande. Omvärlden möter en med misstänksamhet. Alltså 1000 olika yttre faktorer som på något sätt internaliseras. Tränger in människor i ett förmörkat vakuum. Där självhatet, aggressionerna på något sätt, de behöver ett utlopp. Vi har ett grundläggande behov av att tillhöra någonting. Så de söker sig till varandra, och den enda tillhörighet de känner, det är gruppen. Och vad vi ser i Stockholm de senaste åren, det är att de här grupperna är extremt tajta. Men uppstår en konflikt så vänder de pistolerna mot varandra. Och har ihjäl varandra, så vänner som man har känt, som man har vuxit upp med. Och vad som är intressant här på riktigt då för oss som samhälle, det är att börja förstå vad är det vi har skapat. Och vad är det för psykologiska faktorer och känslomässiga faktorer bakom de besluten. Särskilt när det gäller barn och unga. Så att jag brukar bara försöka liksom på något sätt summera det till att de här unga är så förmörkade inom sig själva. Så paranoida, så rädda och har så få verktyg att hantera detta. Så att det får de konsekvenserna. Mm. Mm.
I din bok så, så duggar du också täta litterära referenser. Som du har läste Moberg, Alakowski, Brecht, Primo Levi. Men du hjälpte också Elia på hans bildningsresa. Ja. Mm. Vilken bok blev ert gemensamma läsintresse och varför? Det blev Karl Ove Knausgårds Min kamp då. Så att vad vi gjorde som ett sätt att umgås, för att jag, som jag då försöker vara helt uppriktig med också, att jag drar mig undan och jag hittar olika sätt att, att försvara mig mot Elijahs intrång i mitt liv. Och jag vill behålla liksom min, hur jag har organiserat mitt liv. Så när han kommer så säger jag i princip, här är nycklarna, här är lägenheten, gör din grej, men jag kommer sitta här och läsa och jag vill inte bli störd. Jag blir en sån odräglig patriark. Men så blir ett sätt för oss att umgås att jag högläser för honom. Och då kan jag fortsätta läsa och bäddar han ner sig med sin pläd. Jag fortsätter så. De första kvällarna så bara däckar han. Och sen så blir det att jag, sen så börjar han bli petig då. Nej, men den där är skittråkigt, ta den där och så. Och då, och för tillfället så sitter jag och läser Min kamp med, av Knausgård. Och det som är spännande här, det är då, det finns en... Alltså det monotona och vardagliga och tankeströmmen i Knausgårds prosa som på något sätt tilltalar honom. Och sen plötsligt så uppstår ju det att han, Knausgård bor ju, eller bodde ett par hundra meter bort. Liksom i den finare delen. Och så skriver han då om de invandrarna som går ut och är lite misstänksamma så. Och det slutar med att Elijah står upp i soffan. Men det är ju vi! Det är ju vi han skriver om. Så ja, det var väldigt stort för honom och väldigt vackert. Mm. Vi kanske måste också säga någonting om vad gör Elijah idag? Ja, Elijah är, han är basketproffs idag. Så att jag skrev i den här boken när han var, eller stoffet till det. Men han blev det, ju inte, det du inte blev. Det jag inte blev, exakt. Så att jag är lite bitter. Men så att, han gjorde ju en resa efter det här som är helt fantastisk. Hade han inte gjort det så vet jag inte vad som hade kunnat hända med denna. Men så att han lever exakt, han lever sin dröm och han tjänar tre gånger så mycket som jag gör. Och det är för jävligt. Men han läser fortfarande böcker? Jag hoppas det. Jag har ingen aning vad han sysslar med där ute i Europa, men jag hoppas. Mm. Men alla kan ju inte bli basketspelare. Så vad gör vi med de andra pojkarna? Enkelt är kanske att vi behöver skapa förutsättningar för alla att leva drägliga liv. Och att vi måste börja med det mest grundläggande. Vi måste som samhälle, och jag brukar tänka att vi kan bara kalla oss en civilisation om det första vi gör är att säkerställa att de som kanske hamnar efter eller är efter är med på resan. Mm. Och det gäller i de här områdena, så vi behöver såklart prioritera att rusta upp områdena, stärka välfärden, skolan, allt det här som då är vad som bortblåst under den gångna valrörelsen. Det är det vi behöver fokusera på. Annars så kommer vi förlora ungarna, och som det ser ut nu tyvärr så kommer vi ha en regering som rör sig bort från det. Så det vi har pratat om här riskerar att förvärras många gånger om. Mm. Och alla ungdomar, jag har ju haft möjlighet att besöka platsen där du arbetar. Mm. Alla ungdomar som kommer dit tid på morgonen för att få frukost och ha massa aktiviteter på eftermiddagen. Mm. Har de haft möjlighet att läsa din bok? Nej, det har de nog inte haft. De har nog ingen aning om att jag har skrivit en bok ens, så att, du får högläsa. Jag får högläsa, har några sådana. Men, nej, men däremot så har det landat väldigt fint i de äldre ungdomarna. Mm. Så vi har startat en fritidsledarutbildning där studenterna har blivit väldigt intresserade av det här. Och det finns en stolthet också, märker jag, särskilt i de unga vuxna. Fanny, du berättar vår story och så, så att det har hänt någonting här. Där jag också ser detta, för att det är såklart en väldigt självcentrerad berättelse. Men jag har också fått den känslan, framförallt av unga, att de känner igen sig i det och också kan ta plats genom den.
Så att det hoppas jag också kan bli någonting som vi kan spinna vidare på. Mm. Du sa här i början att du inte har någon egentligen formell utbildning, utan du har gått den långa vägen i livet. Och nu har du ju fått en fantastisk utnämning av Malmös universitet. Mm. Vad är det för någonting du har fått? Jag har blivit utnämnd till hedersdoktor på Malmö universitet. Det är fint. Det är nog många av oss som är lite avundsjuka på det. Ja. Så det är jättefint. Mm. Kommer det fler böcker? Ja, jag hoppas det. Jag hoppas jag kan övertyga förlaget om att jag har mer att berätta. Men jag har ju fortfarande, det händer väldigt mycket kring boken och inom jobbet och sånt nu, men jag har fortfarande mina rutiner, så jag sitter fortfarande och skriver, så vem vet, kanske sitter jag här om något år igen. Mm. Avslutningsvis, det är ju så fantastiskt, som jag sa, med gripande, men det är många känslor när man läser din bok, och för mig då så var det ju också ett sätt att upptäcka mitt eget land, eftersom jag bort utomlands så många år. Men det är en fantastisk bit om vad Elia också gjorde för dig personligen. Mm. Han hjälpte dig att bryta din egen isolering och faktiskt hitta en fantastisk partner. Ja. Stämmer det? Mm. Det stämmer. Jag låter nästan som en eremit när du berättar detta. Mm. Men det gjorde han. Det är ingen spoiler eftersom vi beslöt att inte ha med det här i boken. Men han är då på mig om att jag måste träffa hans mentors syster. Så. Och sen så säger jag, men lyssna, sluta spela någon jävla matchmaker, din lille skit, säger jag till honom. Och så fortsätter han tjata, och till slut så ädar jag Amna, som hon heter på Facebook. Och så skriver hon, så de har tjatat på dig också. Okej, vi träffas. Och idag är hon då mamma till mina två barn, och han är Gud. Far till min dotter Olivia. Så att det var han som öppnade upp det, kan man säga. Fantastiskt. Hur kan vi vara med och bistå och hjälpa? Vad kan vi göra, alla vi här? Alltså jag tror att vi lever i en extrem tid på många sätt. Vi vet att vi står inför en massa utmaningar som handlar om ekonomi, klimat, kriser som vi måste förbereda oss på och som vi befinner oss i. Så mer än någonting annat så skulle vi, som det är nu, behöva ett extremt konstruktivt, stabilt ledarskap i det här landet. Som istället för att splittring för oss samman. Nu har vi inte det, rent krasst. Så jag tror att vi alla behöver göra det, att gå samman i vardagen för att på något sätt bygga det vi behöver. Jag tror att vi behöver en sorts folkrörelse i det här landet som utgår ifrån det goda och det rimliga och rätta och medmänskliga. Så att jag tror att det kan människor, den kampen kan människor föra i vardagen, men vi kan också organisera oss på jobben och ute på gator och torg. Vi lever i en extrem tid som kräver extrema åtgärder, och det är upp till oss hur vi tillåter Sverige att utvecklas. Då gör vi så, alla goda krafter. Mm. Hör ni det nu? Mm. Tack, Nikolas. Tack, Anders. Det var jättefint att vara här. Tack.